Det blir ju att ta med sig en banan i bakfickan idag. Här ska plockas höjdmeter. Kom igen nu, häng med i min epatraktor. Det är samling snart. Det kan bli en fin dag idag. Kör backen två gånger. Första badgästerna. Let's go. Rulla. Ja, det blir högersväng idag med. Early morning ride. Här har vi ett hotell. Här luktar inte gott. In mot Palma och sen upp i bergen. Antrax eller vad det heter. Du får filma slottet där jag med. Vet du där borta? Ja, det ska vi göra. Kolla, här har man legat för ankar. Ja, men vi har polisbil. Ja, ja, ja. Ja, jag kommer med igen där. Mr. Miyagi har fixat bulten. Vad heter stigningen? Kollesakroj. Kollesakroj. Men militärbacken på svenska. Ja. 5 kilometer. Fint. Hola. En liten svärmsbacke. 1,8. 17,3 i snitt. 5%. Ja, det tar vi. Kanske du lite långsammare ner om det. Ytterligare ett pass. Hello. Nu har vi västsidan på Mallis. Kämpar. Jag skulle Claes Elofsson varit och kört lite EMTB. Fina vägar. Har den stannat?
kaffe. Ja. Vilka små leksaker. Stanna när polisen kommer. Varsin sida. Kloka tankar. Där fylls det på med energi. Med ridan ska fyllas upp. Vad är det för något där? Här var det mycket trafik. Voldesöl. Hallå. Oh. Fredrik. Ja, det är härligt. Bra jobbat. Grattis. Jag är lite trött bara, jag ska vila lite. Jaha, varför det? Tungt stigning. Ja, det var bra. Ja, det är vackert.
dag. Här har Danne cyklat på motorvägen. Not for me. Okay, not for you, no? One more beat.